snyggt. Du är sjukt graciös i de där brallorna. Jag vet. Du, jag är så svettig nu. Idag är jag ute med ICA-Fredde på kusten. Så vi ska köra en riktigt god tävling. Jag har 2-4 paket har jag. Ligger till här. Och Fredrik, han har inte en susning om vad det är i de här skönheterna. Men jag kan säga som så här att i ena spöet, nej, eller i ena paketet, där är det ett lite modernare spö. Och i det ena paketet är det ett lite mer omodernt spö. Och samma sak med beteslådorna. Det finns en lite modernare låda och en inte lika modern låda. Så... Den tar du. Ska vi välja beten också först? Nej, alltid störst. Ja. Perfekt. Ja. Vad får man öppna först då? Du får öppna vilket du vill. Ja, vi kör betorna. Det är det som gör det. Det är så jäkla gött. Jag har inte en aning om vilket spö som är vilket heller. Härligt. Men det är samma förutsättning. Jag har satt på samma lina på båda rullarna. Och du har ju då beten som är hittade i en stuga i Värmland. Som kommer från 50, 60, 70-talet. De här har varit med ett tag. Okej. Ja, här snackar vi ju lite gamla spinnare. Ja, men den här, vet du, här har vi ju vinnaren. Schysst, du har inte bytt krokarna heller. Nej. De är 20 år och rostiga. Ja, men kanon. Du, de är mer än 20 år. Ja, gammal Rappala. Jag tror att jag fick de gamla betena. Då ska jag visa dig mina toppmoderna beten. En ask med reflexspinnare. Och atom. Ja, men det är i alla fall snarlika grejer. Ja. Okej, nu kan man ju bara hoppas att man får det moderna spöet i alla fall, så man inte är helt på stenåldern. Det är klass på inslagningen. Ja. Det är papper, va? Ja. Och den ser ut som att den har varit med i ett bra tag den också. Åh, jävlar. Här, klass ja, på rullen. Du fick det moderna spöet. Med en... Det är ju från 2000-talet. Okej, ska vi se, vi bara får bort det sista här. Då är jag lite bekymrad över mitt spöval. Okej, så det här var bra alltså? Ja, det är top notch. Åh fan! Det är modern utrustning. Undrar hur bra bromsen är då? Mm. Ja, men de funkar. Det har jag kollat. Sen tänkte jag att vi kör den som får första fisken och vi har en timme på oss, den vinner. Ge mig 5 minuter. Ja, alltså med den utrustningen så kolla den här då. Kör ju en divarulle, ja. Med autocast. Kolla här. Här har vi min skönhet. Här, kolla. Alltså, då har du ingen big med den. Då är det inte, det är inte grejerna det är fel på. Ugly stick. Ska vi se vad det står? Nej, men det här blir kanon. Det är modernt i alla fall. Ja, det är ny lina i alla fall. Det får vi tacka för. Alltså, inte 25 år gammal. Väl, väl paketerat. Så nu är det liksom det är en fisk det handlar om. Ja. Så nu är det bara rigga lite och så... Så jag tänkte, om ni vill ha spökombon sen så kan ni få låna dem idag. Om ni känner att ni vill börja fiska ut er och sådär. Går ju från ett megabass. Det bästa med det här spöet är att den här spöringen, den är trasig. Så den har varit ju lagad på 80-talet med eltejp. Bjuder du på något tass eller ska jag knyta ner? Nej, det har jag ingen. Så jag tänkte att jag kör... Det är väl flåka bort? Nej, det är en nylon. Men det håller. Ja. Snälla, lyssna. Det är sådär det kommer låta snart. Riktig knarr på grejerna. Och jag har mustasch i hela ansiktet när jag står och pratar. Tänk känslan i de här prylarna. Tänker du knyta direkt på? Ja. Ja. Att det enda jag är lite nervös för, det är krokarna. Som är rostiga till döden. Oj, det låter ju härligt. Men hur fan går du då? Den går ju inte alls. Men du... Inte gå. Rör den sig fint eller? Nej. Den rör sig liksom... Känner du dig nöjd då? Jo, men man får fisk på den. Det är lugnt. Jag får knixa hemma. Måste jag tänker vela? Som så här att vi har ju haft lite halvtrögt fisk annars. Så den där kommer göra underverk. Ja, jag känner det är någonting också. De inte har sett här. Det känns som att vi behöver en utmaning. En fisk på 14 timmar. Nu kör vi lite utmaning. Ja, det kan man ju undra. Ni slåss, ja. Fattar inte varför jag går så. Men jag tror att han har bättre skönt på tack vare att han har ett gång på sin bil. Nej, men jag tror jag kan slå igång det här. Så jag tror. Tävlingen har börjat nu så du vet det. Är det så? Ja.
Ja. Ja, vad har hänt då? Jag vann. Så nu tycker jag fast att ni ska ta och säga grattis i kommentarsfältet. Abu Atom, helt klockrent. Såg han följa efter. Säkert en meter bakom. Och sa till Fredda att jag hade följare. Nu sprattlar han snart. Och sen smackar han på, vilket kaos. Oh. Grattis till förlusten. Vi börjar göra det här till en vana nu. Ja. Ska vi säga tack för idag, Fredda? Det gör vi. Det här var en kort liten vlogg. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen och de här betorna finns inte att köpa i webbshoppen. Har du slutat filma? Det är bra. Du får en trevlig söndag så ses vi nästa vecka. Tjingling. För det första så får jag be om ursäkt för ljudet. Eller rättare sagt, i allt GoPro-material från den där resan så är ljudet är borta. Ni vet, det kan bli sådär när det skit bakom spakarna ibland. Galet jäkla roligt och jag skrek typ så här. När den där gäddan högg. Det var så jäkla kul. Nej, en magisk resa. Och i vilket fall som helst. Jag tänkte bara påminna er lite grann om den där lilla tävlingen vi har. När du lägger upp en bild på sociala medier, hashtagga LutmärkeFishing, helst ha med något bete från webbshoppen, eller bara någon, om ni har börjat bygga beten eller någonting, så bara hashtagga. Så röstar vi fram månadens bild, eller hur det nu blir, det vet jag inte riktigt. Men om ett år i alla fall, då kommer vi köra en utlåtning där man kan vinna en dag med mig, och vill man inte det så kan man vinna ett betespaket. Man kan knalla in och köpa någon sån här, någon sån här, någon sån här. Eller varför inte lite jiggskallar. Eller en sån här som är en stor favorit. Jag blir jätteglad ifall ni hjälper till att stötta kanalen med att köpa lite godbitar. Och i sin tur så kan ju ni vara med och tävla om en dag med mig. Eller ett stort betespaket, beroende på vad ni väljer. Sen är det som så här att jag skulle behöva hjälp med en sak till. För tillfället så sitter jag här nere i Snickerboa och ska börja bygga lite beten. Finns det någon betestyp eller någonting du skulle vilja se att vi gör på kanalen? En liten spoiler är att det var en som utmanade mig förra året när jag gjorde min biggie. Och sa att jag är en som är större varje år. Ja, då gör vi det. I'm listening on you. Ni ville jag skulle bygga större beten. Då bygger vi större beten. Men finns det något annat bete som ni skulle vilja att jag testar på att bygga? Jag har inte byggt så himla mycket. Så det här är lite kul att få kunna utmana sig själv. Galet kul med all respons på abborrvobblan. Banken eller jörken eller vad man nu säger. Jag vet att det är jättemånga som vill att jag ska bygga en liten abborrtail. Curly tail. Kommentera jättegärna vad ni skulle vilja se för typ av bete. Och tusen tack för att ni har tittat på dagens vlogg. Riktigt kul. Synd på allt på GoPro-ljudet. Sen såg jag att kabeln till kameran var i vägen också. Det var, det blir så ibland. Tusen tack för att ni tittat på dagens vlogg. Ha en trevlig söndag så ses vi nästa vecka. Tjingeling.